در بانک. På banken. På banken. میخواهم حساب باز کنم. Jag skulle vilja öppna ett konto. Jag skulle vilja öppna ett konto. این پاسپورت من است. Här är mitt pass. Här är mitt pass. و این آدرس من است. Och här är min adress. Och här är min adress. میخواهم پول به حسابم واریز کنم. Jag skulle vilja sätta in pengar på mitt konto. Jag skulle vilja sätta in pengar på mitt konto. میخواهم از حسابم پول برداشت کنم. Jag skulle vilja ta ut pengar från mitt konto. Jag skulle vilja ta ut pengar från mitt konto. میخواهم موجودی حسابم را بگیرم. Jag skulle vilja hämta kontoutdragen. Jag skulle vilja hämta kontoutdragen. میخواهم یک چک مسافرتی را نقد کنم. Jag skulle vilja lösa in en resecheck. Jag skulle vilja lösa in en resecheck. مبلغ کارمزد چقدر است؟ Hur höga är avgifterna? Hur höga är avgifterna? کجا را باید امضا کنم؟ Var ska jag skriva under? Var ska jag skriva under? من منتظر یک حواله بانکی از آلمان هستم. Jag väntar på en girering från Tyskland. Jag väntar på en girering från Tyskland. این شماره حسابم است. Här är mitt kontonummer. Här är mitt kontonummer. Pul rasidi ast. Har pengarna kommit? Har pengarna kommit? میخواهم این پول را به ارز دیگری تبدیل کنم. Jag skulle vilja växla de här pengarna. Jag skulle vilja växla de här pengarna. من دلار آمریکا لازم دارم. Jag behöver US dollar. Jag behöver US dollar. لطفاً اسکناس های ریز به من بدهید. Var snäll och ge mig små sedlar. Var snäll och ge mig små sedlar. آیا اینجا دستگاه آبربانک دارد؟ Finns det någon bankomat här? Finns det någon bankomat här? چقدر پول می شود برداشت کرد؟ Hur mycket pengar får man ta ut? Hur mycket pengar får man ta ut? از چه کارت‌های اعتباری می شود استفاده کرد؟ Vilka kontokort kan man använda? Vilka kontokort kan man använda? Oh,